står här med Micke Dermell från Mötskulturdagen och Great Meetings. Hur känns det? Ja, men det känns jättehärligt. Fullsatt, mycket folk, alla verkar nöjda så här långt, så det känns jättekul. Vad tycker du är bra med att hålla möten på biograf? SF-bio är ju en naturlig mötesplats. Vi går ju hit privat och tittar på bio, så vi har ju en positiv känsla redan när vi sätter oss i de sköna stolarna. Sen rent ur arrangörssynpunkt för mig, så det är en bra scen. De som visar bilder, det är ju fantastiskt att få visa sina bilder på en SF-salong. Och människor är positiva, så det, men det är bara positivt. Det är jättehärligt att vara här på Rigoletto. 750 platser och stor scen, så det är klart att vi också blir inspirerade. Vi har ju haft Möteskulturdagen i 8 år, men det har ju blivit lyft att komma hit, helt klart.